Om du är som mig och gillar att få tre saker på en gång, då blir du nog glad av att höra att Bredbandsbolaget erbjuder bredband plus tv och telefoni. Det är till dig. Hallå? Hej! Nej, ja, du stör inte alls. Tänkte jag ta upp en kille här lite grann bara. Vad gör du då?